Opgave nummer 3. We are all Elika Med Fem. Och sen har vi, jag ska bara semikolon där. B är lika med 2. Det är den som finns. Bestäm värdet på 3a minus b. Minus b heter det. 3a kan man skriva om som är 3. Multiplicera med a. Subtrahera med b. Så har vi 3 istället att vi skriver a. Nu skriver vi 5 den här gången. Subtrahera med b. Istället att skriva b skriver vi 2 istället. Så har vi 15. Subtrahera med 2. Då har vi 13.